Ja, vi känner ingen stress i IFK i dagsläget för att vi skulle vara 83 miljarder back och ha ett sjunkande publiksnitt, en styrelsesituation som är fullständigt ohållbar och därtill då en spelartrupp som snart inte finns. Utan vi känner en otrolig framtidsutsikt fram till att domen har vunnit laga kraft. Nej, men nu har jag två alternativ. Det är ju antingen är det då försäsong med Syrianska eller så drar jag till Mexiko och säljer bostäder. Vad väljer man liksom? Det är ju inte skitsvårt. Ja, men jag tycker man känner flera gånger att vi är helt redo att kliva fram i banan och vilja utmana. Och det finns det brister, så vi jobbar på det och kommer när vi är redo att försöka genomföra det på ett bättre sätt. Ja, men de gubbarna var jävligt bra liksom. Nej, men vi hade jävligt bra spelare typ. Alltså jag, Ragge, brorsan var ju med lite också. Det var jävligt gött liksom. Vi hade ett jävla bra gäng hade vi. Sen så skrev jag på kontraktet när jag var i Tylösand och det var ju mindre smart kanske, men vem fan bryr sig? Hjärtligt välkomna ska ni vara till ett nytt avsnitt av When We Were Kings och idag ska jag slå rekord i total prattid. Jag kommer nämligen idag att höras totalt i hela 3 sekunder. Ja, självklart så känner man ju väldigt tomhet så när man väntat i 2 år för att få vara med typ så och kollat 6000 matcher här på sistone och skulle in i elden och köra igen typ så som coach och vad heter det så, ja, man får ju kämpa alltså. Ja, vi tittar ju på spelare liksom för att se kvaliteten på dem och försöker hitta spelare som vi kan ta in i laget liksom. Om de håller. Det är egentligen vårt jobb liksom. Pass! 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 Vad fan! Men vad fan är det här? Kan vi inte prata sportchefer istället?